Ja. Men nu kamerorna på. Men då kommer den första frågan då. Ja. Vi träffades på en fest på en festbåt. Festbåt, Ja, ja. eller vill du ha mer? Nej, det är jättebra. Festbåt är perfekt. Första present var faktiskt en ficklampa och en man kan säga en förspegel. Okej. Den klassikern. Det är klassikern. Tycker det är jag. Det tror jag. Sorry, Mattias. Mattias hade på sig en vit skjorta och turkosa shorts. Jag hade på mig en mörkblå klänning. Vem Det tror var mest nervös på första dejten? jag. Mattias. Fyra. Choklad. En överdel. Och vilken del äter du gärna helst? Överdel också. Aldrig äta. Han äter allt. Mitt svar är, det finns inget som man skulle aldrig äta. Blå. Ja, det här är svårt. Jag kommer nog säga Tesla. En italiensk ragu som Mattias lagar. Favoritartist. Det här är svårt. En musikartist. Nej, det här är svårt. Jag kan säga First Aid Kit. Ja, det är ju en gissning. Jag har ingen. Vi kan säga Titanic. Det blir Och basic, vilken är men. bäst? Favoritspel? Som tv-spel eller datorspel?
dataspelare, tv-spel. Dataspel. Vad är det han spelar nu hela tiden? Vad heter den? Är det World of Warcraft? Är det det han kör varje kväll? Jag vet inte. Jag har bara en massa gubbar som skjuter varandra. När han är ute med vänner svarar inte i sin telefon. Vet inte. Nej, det har aldrig hänt. Vad skulle jag göra då? Och ringa hans vänner? Ja. Det skulle jag ha gjort, men det har aldrig hänt faktiskt. Han är väldigt duktig på att svara i telefon. Då välkomnar de in. Hur ser vi när vi är äldre? Ja. Då är vi en gammal gnällig par. nej, inte gnällig. Vi kommer nog ha ett hus i Spanien och ska vi njuta och sola där. Hur ser ni ut? Hur ser vi ut? Ja. Gamla. Sandbock. Gamla och lyckliga. Ja, det blir bra, vi kör.